Okej, hej och välkommen till mig, Kim Power. Idag blir det ett läskigare avsnitt av Toy Story 2. Perfekt, va? Ja, det var det. Okej. Nu är det så att vi satt igång Easy, för att de andra gångerna vi haft vet du, Peaceful på. Mm, precis, då kommer Peaceful. Det inga mål, men nu gör det. Och sist så var vi här borta och sprang. Mm. Nu har du en spindel till exempel. Där. Och så fick man välja där borta en spindel. Om man ville gå bakom... så fan. Och vi tänkte att det skulle vara coolt. Så kom nu, David. Ja. Jag tänkte träffa han, men det gick inte. Gud vad det är, Oskar. Nu är det läskigt avsnitt här. Vi ska in här i gallret på baksidan av soffan. Inte ja. Nej. Jag trodde det. Jaha, ja. Nej. Det går att hoppa in där då. Vi ska hoppa in här liksom. Ja, men gud, så pinsamt. Ja, lite pinsamt. Så nu kan jag... Nu måste man äta och sådana grejer också. Det är pinsamt. Ja, eller det är pinsamt. Det är jobbigt med det. Det är pinsamt. Ja, vi har en kista här i alla fall. Här ligger det Golden Carrot. Svärd kan vara jättebra ha. Jag kan inte ta grejerna. En skalle. Va? Kan du inte? Nej. Why not? Jag vet inte. Jag trycker på dem. Jag kan inte ta. Vad dumt. Vänta nu. Om jag kör OP Kimmy Power. Oh, där var den spindeln. Där kommer den här. Nej, där var den. Ja, men nu är läget så här att... Åh, cool grej. Jag kan inte... klicka saker. Jag kan inte ta saker från kistor och vi vet inte varför och vi har provat olika grejer. Och så... du kan inte dra runt grejerna i inventoriet heller? Så. Nej, precis. Det får ligga här, helt enkelt. Åh, riktigt dåligt. Så, ja, jo, jag har ju en nio mat har jag här. Oh. Jag har svärd och pilbåge, så ja. Nej, men vi får se hur länge jag klarar mig. Varning för eko i detta avsnitt, som vanligt alltid. Här kommer en spindel. Mm, nej, vi sitter i samma rum här. Ja, precis. Vi sitter i samma rum. Jag kan visa upp lite. Men, nu är det ju så att ni vill ju så himla gärna att vi ska spela det här och speciellt typ tillsammans och så. Mm. Jag vet inte hur det funkar. Här kommer jag inte gå någonstans. Det kanske var dumt om jag gör så. De har en spawner där. Så det är priset man får ta då, om man vill att vi ska spela tillsammans. Då får vi åka. Ja, nej men okej. Okay. Men här har vi... Här. Ja, precis. Det är ju lite labyrint här. Pelebo! Boink. Pelebo! Nej, inte här heller. Men, vad får man bygga upp sig någonstans, eller? Vi har ju ingenting att bygga med. Nej. För man, men här kanske. Nej. Men då blir det så här kanske om man ja, får labyrint här. Gå. Jag är rädd för spindlarna och så. Kan jag göra så här? Ja. Men nej, man får typ så här konstiga skeletthuvuden eller någonting. Det är ju deras webb. Ja, det, men det ser så här, ja, det ser konstigt ut. Nej. Det är liksom, vad är det för point? Hål! Det var säkert en fälla. Ja, där vill man inte gå ner. Nej. Då kommer man under som fan. Ja. Kan du slå han? Jo, det kan jag göra, men du kommer i vägen. Jag var ju bakom dig, trodde jag. Ja, men jag backar ju när jag ser en fiende. Ja, de är ju överallt, alltså. Åh, hål igen! Nej. Akta hålet. Åh, ett hål igen! Där är hålet. Ett hål igen! Jag håller igen! Ja, men gud, jag kommer dö här snart. Här måste man hoppa över. Hål! Jag trodde det kom en spindel, men gjorde inte. Måste man hoppa över också? Ja, jag väntar på det, för här är stegare skit. Det var jobbig labyrint ändå. Ja. Eller alltså, det är ingen labyrint. Eftersom det finns bara en väg att gå. Äpple! Ta! Ja, jag stek på mig. Jag skulle nog behöva en liten omgång av dig sen, för jag har nio stycken på mig. Här har vi lite grejer som stänger ut åt dig. Jag vill ha, nej jag vill ha. Ja, då får du där och där. Ja men, vad jobbigt det här blev. Ja. Men det här är vad heter det? Farofyllt avsnitt blev det. Ett fartfyllt. Ja, men det är det också. Jag kan klättra upp. Fick vi en bok och sen lite widderskruven. Skruven. Fast alltså, iron är ju bättre än gold. Gold är coolt. Du ska få ett batteri och en stack arrows. Tack så har du mycket. Tre stackar sådana, va? Vad gör batteri? Gold, jaha. Ja, precis. Det är golden carrot. Va? Ja, vi ska väl upp där, va? Ja, det ska vi. Upp där och sen in i hålet till vänster. Nej, okej. Okay. Det gick inte, nej.
Men jag kan ju hoppa ner här. Hoppa ner. Kan jag glömma dem? Du har gett dem! Dör du? Vad creeper är han? Jaha! Men jag är ute i alla fall. Ja, där är du. Spring då! Jag vill inte spela med tjuvar längre. Söt du var där nere. Tack så mycket. Åh, jag ser solnedgången. Bonuszon fick vi. Oj. Jaha, hej, hej. Ja, det stod bara att grattis, du har hittat en bonuszon. Nu blev det rörigt här. Jag skulle F3A här. Så att jag ser solnedgången. Oj. Ja, kitchen är ju nästa steg då. Oj. Det kan vara här kanske? Ja, kitchen är ditåt. Jag kan hans hus, det ska du veta. Mm-hmm. Vart kom vi ifrån då? Först från början. Nu är det ju natt och då kommer det komma massa zombies. Ja, ska jag fuska fram dag? Du får gärna fuska fram dag, för jag känner att det är skönt. Set 0. Och det är mycket skönare för tittarna också om de ska slippa se när jag bara slåss hela tiden och typ kanske blir lite sur på zombies som är i vägen. Aj! Fast ett steg om jag hoppar ner i alla fall. Bra. Här har vi köket! Här var det mörkt. Buzz, look up on the table. Mm. Det gör man i spelet som jag pratat om också. Ja, till PlayStation. Och man... 64. Vad var det här? Checkpoint, måste ta. Det var checkpoint, ja. Blopp, blopp. Nice. Då ska vi ha en liten överblick här. Kolla. Oh, ah. Mm. Det är mörkt överallt. Man kommer säkert få springa därför det gör man i spelet. Hej då, hej hej! Posty! Ja, jag klättrar efter dig då. Okej, då klättrar vi upp på bordet. Ja, det gör jag. Mm. Det kliar. Det kliar. Klättra upp här och titta vad som finns. Jag sjunger en sång som jag skrivit för Kimmy Power. Åh, du snäll. Jag sjunger den och spelar på min gitarr. Pling, plom, plom. Det gör du. Mm. Här tar jag en sked. Jag kan fortfarande inte ta någonting, nej. En bok. Vad har jag gjort? Jag kan inte, nej. Ja, ah, leatherpants låg det där, ja, okej. Okay. Mm, trevligt. Då är det så här att det står, welcome to the kitchen, Buzz. You have a few quests to do here. Vad sa du? Vad sa du? Ja. First you need to find a lost sheep somewhere around here. Jag vet vart den är. Next task is to find Piggy, which have points for you. Remember to find as, as many points as you can. Because okay. It's if... because it's if very important. Because it's if very... Mm. Som vi sa typ i första avsnittet, att han är polsk som har gjort den här kartan, ja, och inte så bra precis. På engelska. Han har varnat för det. Ja. Men den är jättefin. Så vi ska hitta fåret. Ja, och jag lite där. Jag visste nog inte vart fåret är. Nej, det står ju där uppe. Right. För jag visste att det var någon som skulle stå där uppe. Och det var visst Piggy. Och jag kommer ihåg att det är jättesvårt att få tag på honom när man spelade spelet. Oh. Jag bara refererade till det hela tiden. Folk fattar nog inte vad jag pratar om, men jag älskar det. Det är ett skitbra spel. Ja, jag älskar det. Men kontrollen är lite kassad. Jag har spelat i alla fall. Ja, ja. Mm. Men då hoppar vi väl ner genom vattnet igen då, kanske? Vi ska upp på... Där uppe, alltså. I hörnet där. Vi skulle väl till Piggy först? Ja, sheep. Lost sheep. Då är sheep där uppe. First you need to find this there sheep, ja. Där uppe. Då har vi... Antingen så är det så att vi får klättra upp hela vägen på barnstolen som är bakom den här stolen. Just det, springa runt. Hela vägen runt. Och sen tillbaka upp. Ja, vi ska upp där, känner jag. Om man glömmer att det spiser på, det brinner där. Ja, jag vet. Så är det ju också i spelet. Jag ska tyst. Ja, men jag älskar spelet. Ja, det är riktigt bra. Man får vara Buzz Lightyear och hoppa omkring i köket och på Andys room och så. Ja. Jag duckligt drev ju upp här då. Skåp som är öppet. Jag gissar på att det är guldpengar där inne. Ja. Yeah. Eller skletthuvudpengar. Mm. Ska se om man... Där kan man komma över det. Det skiter vi. Eller låda. Ska det låda? Ja. Skletthuvud. Skletthuvudpengar. Vad roligt. Åh, det är en steak där uppe på en tavla. Mm, det var det. Alltså. Så kan man göra. Inte asså, utan asså. Vad är det här för någonting? Är det en köksredskap, tror jag. Jo, men vad kan det vara? Pengar. Din pinne som går ut, det är ju handtaget. Och sen går du ut till... Vad är det för pengar? Här är nog en... Nej, jag skulle... Kanske en potatisskalare. Jag skulle annars gissa på en kniv. Men det var det ju inte. Nej. Ja, något där i alla fall. Det kliar. Ja.
Checkpoint. Checkpoint. Här kan man hoppa ner om man vill. Det ser ut som en båt. Det här är en sån där avlopp. Ja, en sån där... Men jag vågar inte hoppa ner det, för det kommer vara jättelång tid innan man kommer någonstans. Ja, det känns som det. Är det obsidian här? Ja. Alltså... Ja, du vill bara gå vidare. Mm. Massa pengar, det är så massa pengar överallt! Ja, oh, men jag tycker det är kanske tråkigt för alla att titta på när man tar alla pengar och springer tillbaka vägar och såna grejer. Nej, fan. Allt när det gäller det här är roligt. Ja, det är kul att titta på. Här kan man hoppa ner! Men jag bryr mig inte så... Oj, jäklar, hej på dig! Jag bryr mig inte så jättemycket om pengar och såna grejer. Det är kul att ta dem, men... Toy wave. Åh, jag tryckte på, titta! Vänta. En peng. Ja! Toy wave, varför? Du öppnar det! Ja, titta där, det öppnar! Vad trycker man på då? Där! Vänta. Jag vet vart det är. Mm, jag trycker på knappen. Du kan ju inte ta någonting utan det här, komma på. Nej, det var ju dumt. Var det en knapp eller? Ja, okej, okay, så kan man också göra. Jag tänkte vänta tills det slutade. Vi skulle ju komma in. Ja, men ja. Jag har en present till dig. Varför det är is i en... Ah, men jag kan inte använda den! Jag kan inte använda den! Men du kan inte slänga ut någonting om du håller markören över och trycker på Q. Så. Ja, och så håller du i. Ja, tack så mycket! Gud vad hjälp. Och sen hade du hatten där som du fick. Kronan? Ja, precis. Alltså, det kliar så himla mycket i min näsa, alltså det måste vara jättetråkigt att kolla på. Nu. Nu, vad fint du blev. Ja. Ja, men det kliar min näsa, alltså ni får blunda när jag kliar. Med näsan alltså. Inte i näsan. Nej. Åh, det är så svårt! Åh nej, jag ska klara det här! Jag klarar det utan att ta sådana något. Ja, det gjorde jag med. Din nob. Tjej, tjej. Ledsen. Jätteledsen. Ja. Jag tar det allvarligt i vårt förhållande att du kallar mig för noob. Ja, en äkta gamer vet du, tar illa på sånt. Mm. Jag tar också. Mm. Ah, din kaffekokare var fin. Kolla på den där mer. Läskott. Klicka på massa knappar. Här var en till låda man kan hoppa in i alla fall. Det är en notblock här. Eller någonting. Ja. Jaha. Va? Lyssna. Ah, jag har dragit ner volymen på den. Aha, okej. Okay. Notblocks off. Så, nu kör. Åh! Oh. Nej. Det är typ varannan. Ja. Det var kul. Men ska man hoppa ner här, eller? Jag ser ju inte eftersom att du står i vägen. För det finns spindelnät där nere. Man kan träffa, och kanske. Vatten kanske det är. Nej, det är kanske bara blått ull. Mm, ja, nej, men man ska hoppa ner där. Och träffa spindelnätet. Ja. Yeah. Okej. Okay. Ta med den först. Ja, men gudars. Jag har spindelnät precis där också. För det fanns en till bredvid, tänkte jag. Då tar vi det här också. Okej, jag hoppar in så att jag kunde ta stegen här. Way oh, oh way oh. Midnight come and we gotta go home. Kom igen där, ja! Yes. Oh, vad dumt gjort av honom att luras där. Mm. Vad gör du? Här är vi fåret. Ett stjärthål. Kastar han ut någonting? Nej. Ja. Eller? Där kom den. Fick jag en ny stek nu? Jag öppnade arselhålet och så hittade jag en bok. Mm, jag tycker det är kul när du pruttar sådär. Lost sister. Oh, Buzz. It is good to see you. I have a little problem with my sister. Och det säger fåret. Ja. Which is lost yesterday. I thought she will be here, but she isn't. I think she might be in basement. Please find her. Mm-hmm. And don't forget about this poor piggy, which is stuck up. Och sen är det slut. Det stuck up där. Oj. Stuck up. Det stuck up där. Ja, nej, men då tar vi Le Piggy.
Ja, det finns en knapp där uppe förresten, såg jag. Nu stod långt där borta. Aha. Där finns en knapp. Men det ser typ omöjligt ut att komma ut. Omöjligt ut, hej. Jag har ju en idé på de här stegarna. Och så flyger man dit, eller? Om vi parkourar. Ja, men vad gör det för att komma upp till tavlan? Till grisen, tänker jag mig. Ja, nej! Oh, okej. Okay. Vilket dödsskrik! Nej! Nej, men jag sa ju tavlan. Det var ju en knapp uppe på en tavla. Ja. Ja, där var den knappen, ja. Ja. Ja, den kommer man absolut inte upp till. Nej, det är väl bara en liten easter egg, kanske. Ja. Jag trillade ner, men inte hela vägen, så jag skadade mig inte. Ska jag TP dig? Det får du faktiskt göra, för att jag är så dålig på det där. TP Kimi till UFO. Okej. Jag vill bara ta sönder det för att kolla. Där borta, ser ni. Mm. Och sen, fint var det. Jaha, man får göra sin egen väg då. Alltså, man ska väl inte göra det, men... Nej, du gör det, men... Ja, det är ju en labyrint. Fusker! Det tar jättelång tid. Det är någonting där. Jaha, man kan komma upp där. Det är kista där, jag går till kistan. Mm. Ja, för jag fastnar hela tiden, för jag är så klantig. Men varför går jag till kistan för som inte kan få tag på den? Arva. En peng var det. Ja, det var här också. Känns som att det kvittar. Ja, men gud. Vad dålig jag är. Jag är så dålig på det. Jutans skymning. Och du redan kom bort dit, vad duktig det. Tack så mycket. Checkpoint. Hej. Alltså jag står inte ut med det här, att jag fastnar hela tiden. Åh, är vi här då? En till kista här, ja. Nice. Vad är det? Pengar. Sån här... Pengar. Glitter skeleton skull. Hua. Yeah. Hua. Yeah. Tåligt sånt här. Åh, ett halvt hjärta kvar. Men hur ska jag kunna... Nej, okej. Okay. Men om jag hoppar ner och dör så kommer jag upp dit. Om jag TP dig så kommer du hit. Men... Ja, i och för sig, checkpointen är där, ja. Ja. Vad dumt hon sitter på. Jävlar. Gleason hade en bok. Okej. Okay. Så ser man någonting i arslet. Ja, det hade han. Han har... Batterier, slimeball och en bok. Så. Då ska du få ett batteri, hör du. Åh, tack hörru. Just det, gold carrot. Mm. Mm, gott. Då står det så här i första boken. Mm. Obas, please help me. I ate Pizza Planet token and now I'm sick. Please remove it from my stomach. Ew. Han säger att... finns sån i hans mage, ja. Mm. Mm. Och den andra boken står If you have completed all quests in kitchen and find as many points as you can, the basement is open for you. You can use elevator or ladder to go down. Aha. Vi har ju massa pengar som ni ser här och här och där och här. Mm. Massa pengar. Men jag vet ju inte om det är tillräckligt kul att titta på. Om du vill, ja, om du vill så kan vi göra så att vi hämtar pengar. Vi hämtar en liten peng eller så nu. Bara någon, för att det har gått 18 minuter och vi ska behöva avsluta. Ska vi åka hissen eller vart hämtar vi pengar då? Ja, vi kan... Jag vet inte. Vart är pengen? Men det finns massa pengar överallt. Ja. Yeah. Du vet inte något speciellt ställe. Så. Jo, i ugnen har vi där. Och sen har vi uppe på... Vid spisen har vi där. Och sen har vi en... På ett skåp där, ja, precis. Här under oss, tänkte jag, i skåpet. Jaha. Kanske får du öppet där i alla fall. Nej, men jag bara tänkte. Ett halvt hjärta kvar. Jävla joling. Det är du som har lärt mig. Oho. Där. Oj, jäklar vad jag är. Ja, jag är jolo, ja. Mm. Nej, till nästa avsnitt så måste ju det här funka. Annars blir jag så sör. Att kunna fixa omkring mitt inventory. Mm. Hoppas det bara en tillfälle. Jag kan dra omkring skiten. Dra? Jag kan dra. Men jag kan inte klicka på den och hålla i den. Liksom. Nej, jag hittar en peng, men han har glömt att sätta en stege här på. Här. Jaha.
Okej. Ja, nej, men så att jag tittar lite på dig när du håller på och jolar då. Mm, kolla in här. Coolt. Där har du. Nej, men vad gjorde du så för? Jag ville prova. Men du hade ju pengar med. Ah. Mm. Där då. Nej, men. Ja, men. Ja. Tack så mycket David för att du var med som vanligt. Pengar. Varsågod, det var kul att vara med i Toy Story. Det har jag alltid velat när jag var liten. Ja, men det är riktiga filmen. Jag har ju båda leksakerna nu. Mm, Woody och Buzz. Men de får jag försöka komma ihåg nästa avsnitt. Mm. Tack så mycket för att ni orkade kolla på den här videon, även att det ekar och ont så vajta, ont så vajta. Ont så vajta. Mm, är det fint inne? Det finns batterier och kol. Ja, och... men ta, bara ta. Kol kanske inte behöver, men ta batterierna. Ja, det gör jag. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera om ni vill att jag ska spela här fortfarande. Får man gå in på min kanal också? Då, det får de absolut göra. Åh, vad coolt. Så som sagt, glöm inte att kolla in David. Så, hej då David, jag vinkar, men du ser inte det. Jo, jag kommer ut och vinkar. Vinka. Hej då, Kimmy Power. Hej då, FF6. Hej då.